Här har vi en jätteskön tröja med lite spets på. Det kan ju vara fint så här till hösten. Här bak så är det en öppning och lite volang. Men den är så pass mörk så man kan fortfarande ha en BH på sig utan att det syns igenom. Ibland kan det se väldigt tufft ut. Mycket snygg. Nu mina vänner kommer vi till mitt favoritplagg som jag har köpt in här. Det är en poncho. Som är sydd i kanterna så att det blir som en ärm som man har på sig. Supersnygg. Och då har jag köpt in den i flera färger. Svart går ju till allt. Elegant. Så supermysigt material. Jag vet inte riktigt nu vad det är, men det kan ni gå in på hemsidan och titta. Där skriver jag upp alla detaljer. Snygg va? Här har vi en annan poncho och den tycker jag också jättemycket om. Mjuk som attan. Har fickor här om man tycker att det är mysigt och det tycker jag. Och så är det knappar här på sidorna. Jättefin. Den finns också i flera färger. Gå in på hemsidan och titta. Sen kommer vi till min favoritjacka. Den är så jättefin. Det ser ut som det är päls fast det är det inte. Den är lite trång i storleken. Så att även om man väljer en XL så tycker inte jag att det är en XL. Så att är du lite för stor, hoppa över den här då. Men annars kan jag varmt rekommendera det. Stickad så, stickad på ryggen så. Och som sagt, finns också fler färger. Titta på hemsidan. Ja, det är ju ingen hemlighet att jag gillar bling och glitter. Så att när jag såg den här så bara, måste ha. Det är en Mona, vad ska man kalla det för? Jag vet inte riktigt vad det är. Det är en långkofta som har paljetter på framsidan. Så. Och så har den sprunt på sidorna. Det är jättebra om man kanske har lite för stora, gosiga lår. Och den finns också i flera färger. Alla färgerna är precis lika snygga. Gå in på hemsidan och titta. Man kan ju nästan tro att jag har snöat in på ponchos så här. Och det har jag väl då. Men jag har hittat så många så himla fina. Bland annat den här. Jätteskön. Fransar. Jag som inte ens gillar fransar. Men jag kunde inte motstå den här. Finns i flera färger. Och det är one size fits most. Som jag brukar säga. Den är superskön. Supersnygg. In och titta på hemsidan. Jag vet att jag sa att ni skulle in på hemsidan och titta på fler färger, men jag kan inte motstå att visa den här jättefina vinröda. Den är gorgeous. Fin va? Jag har nästan inte ord för hur snygg jag tycker att den här koftan är. Långkofta, jättepraktiskt. Fickor, pärlor längs hela ned här. Och sen om man vill så kan man ju ha en luva på. Nu passar inte jag så bra i det så, men den är i alla fall, det är en snygg detalj. Finns också i flera färger. Så där ja, en poncho till. Också med fransar. Men den var så himla fin så jag kunde inte låta bli att köpa in den. Finns i flera färger. Det här är min favorit. Naturligtvis med lite bling också. Självklart. En superskön, supermjuk tröja. Som har en liten tunnare volang här fram till. Inte bak. Och med trekvarts arm. Finns i flera färger. Sen är det ju så här att en tröja är ju bara en tröja tills man tittar på detaljerna. Och jag fastnade för den här. Det är en liten ficka här. Och sen tycker jag att det är så himla fint skuret här. Så den har jag också tagit in till er om ni vill ha den. Och som jag sa, en tröja är ju bara en tröja. Den här tog jag fram och visade maken. Han bara, vad är det för speciellt med den då? Och då sa jag, kolla. Snygg va? Jag har försökt att tänka till lite grann nu när jag har köpt in kläder. Jag vill ha snygga kläder till ett väldigt bra pris och gärna också lite bättre kvalitet. Jag hoppas att ni kommer tycka om det jag tar in och jag kommer fortsätta. Det här är bara början.